ringrazio Alicia Nordström på plattformen. Som har två kilos i händerna. Och det är första gången hon tävlar nu med två. Hon brukar köra med en kula annars. Så det är premiär för henne. Och på plattform två så har vi då Johan Hultman. Son då till Johanna som var nyss på plattform tre. Som har också börjat igen, Alicia. Vilket han har gjort också förut. Nu har han 2,6 kilo skuror. Så han har 12 kilo som ska upp och ner. Och på plattform tre har vi Nils Danielsson med två stycken 12 kilo. Så det är tävlingens överlägset äldste deltagare, veteranklassen, 74 år. Börjar kulturella världen applåd. Nils han har på med mycket, både friidrott och orientering och annat. Han började med kettlebells när han var 70. Bra Alicia! Kom igen Alicia! Så det är inte för sent att komma igång med det här. Man skulle vilja det. Det är 2,12 kilo som han har. Nisse var också med här på VM i Kalifornien i veteranklassen. Han var även där tävlingens överlägset äldste deltagare. Men då körde han med 16 kilo. En viss som han är. Men det är ju så att när man har passerat 70 då får man faktiskt gå ner på 12. Men det tog man ingen hänsyn till på tävlingen i USA. Utan där var det 16 som gällde för alla över 50. Kom igen Alicia, du är bäst! Imorgon när det blir långsiktigt så kommer vi också få se de här två ungdomarna plus ett gäng till som kommer ifrån Duderö långsiktigt. Så då blir de 8 stycken tror jag som kommer att tävla i långsiktigt imorgon. Killar och tjejer. Tre minuter. Bra jobbat alla. Anna, väldigt entusiastiskt här. En väldig fart. Vi får se om räkneverket räcker till här på plattform 1. Vi får börja på varv 2 på räknan kanske. Bra Alicia, vi bara fortsätter. Kom igen. Johan på bana 2 är 11. Jo, Alice är 9 i år, Fredrik. Ja, han fyller 9 om en vecka. Alice har hållit på och tränat i kettlebells i ett par års tid i alla fall. Och Johan han tränar ju med sin syster Frida som var med i flight 1 och sin mamma Johanna som var med i flight 2. Så det är en riktig familjeanläggenhet där från familjen Hultman från Nynäshamn. Och Nisse han är med och vår klubb här i Falun, Fysisk Center, Kettlebell Club, en av alla veteraner.
jobbiga minuten mellan 6 och 7. Då har vi icke-fungerande räknare på plattform 1, men jag hör att hon har passerat 200 här. Beroende på olika låter. Sista minuten. Yeah.